Dopo il CTRD, S upphöjt till 3 plus 8 parentes upphöjt till... Ah, 8 menar jag. Ah, ja, plus 8 parentes upphöjt till 2. Förlåt. Det är ju kvadreringsregel, därför det upphöjt till 2. Kom ihåg det. Så har vi S upphöjt till 3 upphöjt till 2. Betyder det. Okej. Okay. Det är vår A upphöjt till 2 om man säger så. Och sen addera med 2 multiplicera med S upphöjt till 3, vårt A. Och sen multiplicera med 8, det är vårt B. Addera med 8 upphöjt till 2. Kanske du undrar vad pratar jag om A och B. Den här som jag har gått igenom innan. Okej, okay. Det är den som jag använder. Så, och då har vi S upphöjt till 3, upphöjt till 2 betyder S upphöjt till 3 upphöjt till 2 betyder vi har S upphöjt till 3 multiplicerar med S upphöjt till 3. Det betyder 3 plus 3 är 6, eller man kan bara multiplicera de där exponenterna. Så S upphöjt till 6 är därmed, då har ju 16, S upphöjt till 3 och därmed 64. Vi tar det nästa. Ser du att vi har x plus h där upphöjt till 2. I framtiden då kommer du jobba mycket med h. Så då, de introducerar här nu. Så det är bra. Så har vi 3. Det här är fortfarande kvadreringsregel. Så vi har x upphöjt till 2. Och därmed 2 multiplicerar med x multiplicerar med h. Och därmed h upphöjt till. Så har vi 3x upphöjt till 2, alltså vi multiplicerar in 3 till alla termer. Och därmed 6hx, och därmed 3h upphöjt till 2. Okej, okay. Väljer du att skriva xh, det är också okej, okay. Det är ingen fara. Nästa exempel. Okej, just det. Jag har några exempel här. Den här är upphöjt till 3. Det här betyder att vi har x plus 2 upphöjt till 2. Och sen vi har en till som är x plus 2. Och det här upphöjt till 2, det vet vi redan hur vi ska göra. Det betyder att det är kvadreringsregel. Så vi har redan x upphöjt till 2. Och därmed 2x gånger 2. Precis. Det blir med 2. Och därmed 2 upphöjt till 2. Och sen vi har x plus 2. Så har vi x upphöjt till 2. Och därmed 4x. Och därmed 4. Och sen multiplicerar vi det med x plus 2. I parentes. Det betyder att x upphöjt till 2 multiplicerar vi med båda. Och sen vi sen. Så har vi x upphöjt till 3 och därmed 2x upphöjt till 2. Och sen har vi 4x till båda igen. Då har vi plus 4x upphöjt till 2 och därmed 8x. Och sen 4 till båda också har vi och därmed 4x och därmed 8. Så har vi x upphöjt till 3, om vi förenklar den då. De här är ju x upphöjt till 2. Så har vi, och därmed 6x upphöjt till 2. Och därmed 12x, och därmed 8. Okej, okay. Den här ju då, är lite annorlunda. Det är bara tal, men vi har kvadrater där. Så det är fortfarande kvadreringsregel som gäller. Så vi är upphöjt till roten ur 8 upphöjt till 2. Subtraherar med 2 serien. Och vårt a är ju roten ur 2. Är roten ur 8. Förlåt. Och vårt b är roten ur 2. Och sen vi har plus.
Så vi har a upphöjt till 2 minus 2ab och sen nu har vi b upphöjt till 2. Där upphöjt till 2. Så det betyder att du har den här, de tar varandra. Hoppas att du har lärt dig, men om du vill se, jag ska berätta om det. Här är det 8 upphöjt till 2. Det betyder att så här, vi har ju, går att säga 64 där. Så det har vi bara 8 kvar. En förklaring här är att vi har ruten ur, om du har läst 8b, 2b, 8, ruten ur 8 är samma sak som 8 upphöjt till en halv och sen upphöjt till 2. Så de tar varandra, det är bara 8 som är kvar upphöjt till 1, men man skriver inte 1 då. Så här är det bara 8. Så det här med 2 ruten ur 16, så 8 gånger 2 är ju 16, är därmed 2. Som du ser där. Samma förklaring som ruten ur 8. Samma förklaring där. Den här är ju 8 gånger 2. Om du kommer ihåg 2b redan, så om vi har ruten ur a multiplicerar med ruten ur b. Det är samma sak som ruten ur a, b. Så har vi 10, 8 och därmed 2 är ju 10. Så det här med 2 multiplicerar med 4. Så har vi 10, så det här med 8. Då får vi 2 som är svar. Så, då har du fått lite kött på benen. Så det är dags att jobba själv. Hittar du förklaring, några exempel, exakt samma exempel som jag gick igenom. Och sen uppgifterna 10.01 till 10.18, när det är jag. Om du, jag skulle föredra att du ska rätta dig själv. Finns sidan 304, facit. Och sen om du har fastnat någonstans där, trots att du har försökt. Om det är jag, om din lärare, så kontakta mig så att vi går igenom bägge två. Okej, så att vi då kommer att förstå vad gjorde du för fel. Och lycka till och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra.